den returen. Ni hörna här av Evangelias support. Ekholm, 1-0 Vetlanda. Axel Ekholm. Nu faller nu till Renholm då som får med sig en snyggt in framför målet. Kommer bollen och då är det 2-0. Emil Fedorov störtar på bortre. Och Vetlanda har dubblat sin ledning. Kommer man igen, skott utifrån och det är 3-0. 3-0, då har han presenterat sig igen. Här är en studsande boll. Snyggt, han gör det i Salén. Och sin falling fram till Andersson och då är det 4-0. Men titta här på Isaljevs arbete. Men Vänersborg kan spela sig situationen stolt. En lite juniormod här. Det kan få med sin hörna. Den går snett bakåt. Bra skott och det är reducerat. Där kommer ju Linus Hagman. Här kommer man samlad igen. Passningen till Fedorov är bra. Avslutet av snett bakåt. Vad delikat gjort och då är det 5-1 Vetlanda. Vladimir Infallin. Från vänster denna gång. Skottet långt bak. Den är på mål. Och bollen är till slut i mål av Albin Renholm. Va? Till 6-1 Vetlanda. Den här tas ner. Fortsätt spela, säger man. Och avslutet till 7-1. Rawan Isaljev är 2-målsskytt. Bra mål i kväll här. Den första och den andra halvleken på hörnan. Skottet är bra och det är Linus Hagman. Andersson in centralt. Här kommer 8-2 Vetlanda. Och Ekholm får göra mål på nytt. Den här raka passningen är fin mot Holopainen som får avsluta den här Wiklund istället. Wiklund gör 8-3.